Kvarteret Albydal ligger i stadsdelen Skytteholm nära Solna centrum, längs med Solnavägen och mellan Sundbybergsvägen och Hedvigsdalsvägen. Planområdet innehåller idag kontorskomplexet Solna Access. Förslaget innebär att området bryts upp och bildar fyra mindre kvarter med nya gator och torg däremellan. Här ser vi planområdet från andra sidan Solnavägen, där en entré till den nya tunnelbanestationen Söderhagalund kommer att ligga. Mot Solnavägen tillkommer nya hus och ett nytt torg, mittemot tunnelbanans entrétorg. Det befintliga lamellhuset närmast Solnavägen rivs och materialet från det här huset återbrukas eller återvinns i möjligaste mån. Det här möjliggör en mer öppen stadsstruktur och gör bland annat plats för ett generöst grönskande gångstråk. Här sett från torget mot Solnavägen, blickande västerut mot ännu ett torg vid Sundbybergsvägen. Huvuddelen av kvarteren kommer att utgöras av arbetsplatser. Men planförslaget möjliggör också uppemot 280 lägenheter med tillgång till bullerskärmade innergårdar eller takterrasser. De nya kvarteren innehåller också lämpliga lägen för såväl hotell som restauranger. Bottenvåningarna ska så långt möjligt förses med utåtriktade lokaler för handel och service, vilket också bidrar till att skapa en levande stadsmiljö under stora delar av dygnet. Här ser vi en kvällsvy över de nya kvarteren, sett från Solnavägen i sydost, närmare Stockholms innerstad. Söder om den föreslagna bebyggelsen föreslås en förlängning av Hedvigsdalsvägen. Den kopplas ihop med Solnavägen, vilket avlastar trafiken på Solnavägen längre norrut och även Frösundaleden. Från Hedvigsdalsvägen föreslås också en kortare stickgata längs med Mälarbanan i söder. Vägen avslutas i en vändplan och där ansluter en gång- och cykelväg som leder vidare till ingentingområdet, precis som idag. Byggnadsnämnden beslutade den 15 november 2023 att samråd ska genomföras om detaljplanen. Samrådstiden är mellan den 22 november och den 20 december 2023. Ett digitalt samrådsmöte hålls den 30 november klockan 18 på solna.se/albydal. Ta del av planförslaget, tyck till och delta i samrådsmötet via solna.se/albydal.